How? Dregel-Lisa. How? How? Hej, hej, sötnus. Flörtar du med pappa? Ja. Ja, du flört. Du kan göra såna fina ljud. Ja. How? Jag älskar ditt jolle. How? Moo. Cow. Hej. Ja. Du är så duktig på att prata. Och gäspa. Du är fortfarande trött. Ja. Hej Emma. Hej, hej. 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 Var det roligt? Pratade du med pappa? Ja. Ja, du pratade. Ja, med pappa. Hej, hej. Emma, pappa älskar dig. Man måste ha mycket dregel när man ska göra såna ljud.